Jörgen Fogelklou, SD. Varsågod. Förande och ledamöter. Jag tänker bara... Jag håller med vad mina kollegor har sagt och jag yrkar då avslag på det här. Men jag tycker ändå det är fantastiskt att en bro kan ha ett jämställdhetsperspektiv och ett mångfaldsperspektiv. Och ingen kritik till den här tjänstemannen som har skrivit det här nu, för han eller hon har ju bara gjort sin plikt naturligtvis. Men vet Göteborgs skattebetalare att det sitter folk och skriver sådär? Och jag ska läsa upp någonting här ur jämställdhetsperspektivet. En lägre brohöjd än dagens ger fler möjligheter att cykla och gå över bron, vilket medför att val av transportmedel blir mer jämställt för alla. Det här påminner mig om Socialdemokraternas politik på 70-talet, att ingen ro ska växa högre än alla andra, utan alla ska ha det lite lika dåligt. Sen har vi mångfaldsperspektivet. Visionen lyfter bland annat vikten av variation i innehåll och uttryck i staden. Det får ni gärna förklara vad det betyder. Tack för mig.